Ja. Då ska ni känna er en duell som vinns av trotjänaren, får vi ändå kalla honom, Kyberg. Han kom ju till klubben 2015. Halling Ibo kom mitt under säsongen till Köping från Fryshuset. Jackson gör ju sin andra säsong. Och distansskjutet betalar av sig sist på bollen. Han som blev den store matchvinnaren senast Norrköping var här. Avgjorde ju med en buzzer där på den absoluta sluttampen. Men Köping återhört lyckosam säsong de haft. Turnover Kyberg och då är det Jackson och två poäng. Ja, Norrköping Dolphins har gjort mycket. Och apropå det så bommar Larrier det där läget. Landsmannen Jackson tar vid och prickar rätt. Stannade på 11 poäng i förlusten bort. Jackson har fått en riktigt vass start på den här matchen och det är ju förstås av vikt för hemmalaget som alltså förlorar. Terin finns där framme också. De tillhör ju den svenska stommen i det här Mikko Rippinen-bygget. Niklas Larsson spelar i nummer 100 eftersom det är hans 100:e tävlingsmatch i Köping. Då räknas även svenska cupmatcher in. Victor! Och så Jackson till Larsson. Blev utfaulad i förlusten mot Borås senast. Som var tredje raka förlusten för laget i svart och vitt. Till spel är ju däremot inte Erik Flod, den andra som hämtats in från Fryshuset under den här säsongen. Har ju också gjort ett coronatest. Det är Victor mot Lind och Victor gör det strålande bra. Kan ju få ut maximala tre pinnar från den situationen. Här har vi två poängen, det är dessutom ett bonuskast. Det är svag i andra halvlek senast, vilket gjorde att hemmalaget egentligen kunde vinna 93-74 dessförinnan. Förlust med 14 borta mot BC Luleå. Inga dussin motstånd för Norrköping direkt, som av de flesta var tippade 6-7 inför säsongen, där Köping de facto ligger i den regionen. Norrköping favör här ikväll, har mer rotationsmöjligheter. Bredden har ju onekligen varit spetsen i Norrköping den här säsongen. Nya poäng från Matthews, de har kaptenen i Norrköping Dolphins. Här har vi Jonah Matthews tillbaka efter en kortare skada från var och mycket viktigt där för Köping. Och där visar han vad han går för. Man matchar då. Ja, att han kan göra Umeå 97-77. Därefter sju matcher i den här arenan som haft en gemensam nämnare i form av att Köping inte vunnit. Zekovic till Hansson. Halling Ibo. Och så Jackson. 10 poäng från hans sida. Nu är han uppe på 12 och han effektivt lurar bort Kyberg. Matthews och Hansson leder spelet här från bakplan. Främst Hansson till Zekovic. Terins försvarar mot Matthews, men det gick inte vägen. Levererar 4 poäng, samtliga dessa i quarter 2. Hansson till Jackson. Har inte många sekunder kvar nu. Victor, nu måste bollen släppas och tajmingen är ju... ...som rehabbar en knäskada. Där finns det förhoppning om att han ska kliva in i slutspelet som inte är långt borta nu. Matthews. Elegant, 2 poäng. Han har 9 poäng just nu. Jonah Matthews. Och 3 poäng. Istället Allan Zekovic till Larsson. Som ännu inte gjort någon poäng i den här matchen. Matthews igen. Ja, Norrköping. En lång tid. Let's go.
Gustav Hansson svarar med ännu en trea. Så på 5 poäng där med. Är ställningen i tredje kvarten med Norrköping Dolphins siffror först. Halling Ibo vill ändra på detta och det gör han också. Där Norrköping Dolphins förstås får gälla som förhandsfavorit i det här läget. Norrköping har en hel del att fundera på sett till hur det har utvecklat sig här efter påsfikat. 5-15 är ställningen i tredje kvarten. Matthews. 7 Köping poäng då i den tredje kvarten. Matthews är poängbäst. Men det kan nog gästerna leva med så som matchen ser ut just nu. Då vi tickat in i slutminuten av den tredje kvarten. Zekovic. Som matchats tämligen sparsamt. Hansson får i den där bollen i alla fall. Köping börjar med boll. Jackson tillsammans med nämnde Larsson, Sekovic, Victor och Klasma som får känna på bollen där. Jackson. Poängproduktiv första kvarten men har sedan fallit ifrån. Men han får göra den fjärde kvartens första poäng i alla fall. Han hjälper på tidigare säsongen att de inte har varit i närheten av att nå sitt tak, det vill säga sin maxnivå. Det säger väl en del. Det är spännande att se vad de kan åstadkomma i slutspelet. Sekovic från Köping som också ska spela slutspel. Adam Sekovic när Köping summerar grundserien med minimalt med svackor samtidigt som Craig Victor stoppar i nya. Jackson testar och får belöning för det. 16 poäng i 32 poäng i en segermatch hemma mot Umeå tidigare den här säsongen. Det är säsongsbästa för honom. Han kommer inte slå den siffran här ikväll i alla fall. Visst borde hans Norrköping avgå med segern. Det känns ju onekligen så nu, men Matthews vill göra match av det här. Ibo, Larsson och Sekovic. Du ser här i hemmalaget för närvarande är Sekovic som hamnar lite knöligt till med Matthews. Och fortsätter att dra sina träningarna under påskveckan och det gav ju goda svar. Han har fått för sig bra här ikväll men det ser ju inte ut att räcka. Men osvuret är definitivt bäst. För nu kanske Köping kan få lite momentum. Niklas Larsson. 8 av sina 10 senaste matcher. Många av dessa på hemmaplan just. Jackson mot Terins. Jackson till Halling Ibo. Det är Matthews som reder upp situationen. Här kommer Halling Ibo. Då har vi 2 nya viktiga poäng. En tunnare rotation för coach Nikolaidis. Sitt läge där Köping kändes lite på gång. Nu har Norrköping Dolphin skaffat sig lite andrum och dessutom fått bort viktig Halling Ibo som en duktig returtagare bland annat. Victor en annan. Haft problem med poängmakandet på sistone i den här matchen. Istället Bergström. Och så Jackson. Ja då, det där gör han bra. 21 poäng för CJ Jackson. Borås, de två första matcherna. Två ständiga guldkandidater. Men allt annat än en dagslända. Årets upplaga av Dolphins. Jackson gör det där bra. Har sin 23:e seger den här säsongen. Köping kvar på 10 dit. Och det här blir 20:e nederlaget den här säsongen. Hansson väljer att inte skjuta i det där läget. Seger med 7 poängs marginal till slut. Jackson fick avsluta med 3 poäng.